citronträd och blommande hav. Varje ord smakar som en nyskördad vårprimör i munnen och inte en stavelse i det saknar ett löfte om musik. Jag har älskat mitt italienska språk och det har varit min övertygelse att det är en tillgivenhet som jag kunnat få andra att förstå och dela. Denna min kärlek till mitt hemlands tungomål har fått mig att återlängta efter att känna Italiens jord under mina fötter. Att få andas in havets softer från lagunen. Att känna den sol värma mitt ikorade ansikte som en gång lyste över min barndom. Men jag ångrar inte att jag följde min ansikte till denna fjärran kontinent där jag ännu är en främling trots att den nu sedan decennier är mitt hem. Och jag sedan flera år en av dess naturaliserade medborgare. Jag ångrar inte ett ögonblick eftersom det var här ett liv med henne stod att finna. Min skatt och min ärinna. Utan henne var jag ingen. Med henne blev jag den jag är och innerst inne alltid varit. Nu när hon åter inte längre är min är den glädje som hon förstår. Min vetskap att hon ändå en gång var det. Mitt valspråk har alltid varit våga allt, hoppas allt. Själv har jag nu vågat så mycket att endast hoppet återstår. Det är hoppet att vi följer henne till den andra stranden. Så som jag följde henne över havet och havet hit. Och att hon står där och väntar mig. Jag när även fortfarande ett litet hopp att de människor som jag har lärt känna och älska på denna unga kontinent ska väckas till en kärlek för operamusiken så som jag uppräknar på Europas scener. Jag har funnit ögonblick på teatern när jag varit övertygad om att Gudsriket verkligen redan har försummat oss. Vår Herre vet att jag inte bara har försökt att få mina nya landsmän att förstå hans katolska kyrkas överhöghet utan även insett musiken så som den gestaltats inte minst i den opera som jag sjunger som sjungits på mitt hemlandsspråk hör till den yttersta i hans skapelse. År efter år sedan de storartade succéerna med Caravaggios framträdande och det får jag trots allt erkänna mina framgångsrika försök att etablera min brorsdotters Gillettes sångkarriär på denna sida om det stora havet. Har jag sökt och att locka några av Italiens främsta teaterkompositörer att här söka sin lycka. Det är min övertygelse att den italienska operakonsten med den rätta viljan skulle kunna erövra även amerikanska råbarkade linnen. Vem kan motstå Celinas bultande hjärta? Vem dras inte med i Figaros uppror? Vem möter Susannas öde utan att röra? Nej, det är så långt. Utan att röras.